Ja, tack. Ja, Dennis, före lunch så pratade vi om den 6 oktober, dagen när du var i Stockholm. Nu går vi över på nästa dag, den 7. Det är dagen när din bror Damir fyller år. Ja. Men jag tänkte fråga dig först om den här morgonen, den 7, om du har någon kontakt med Jenny då? Ja, det har jag väl säkert. Mm. Ni hade ju kontakt när du kom tillbaka från Västervik. Ja. Och då sa du att det hade lugnat ner sig lite. Eller från Stockholm, ja. Hon var arg på morgonen och ville lämna dig. Och sen hade ni kontakt på kvällen när du kom tillbaka. Minns om ni har kontakt här den 7 innan ni träffas? Ja, vi brukar ha kontakt på morgonen och sådär. Mm. Jag har gått igenom den historiken som finns i skrift, så att säga. Minns du att du får ett meddelande från henne där hon skriver till dig att hon litar mindre och mindre på det du säger? Ja, kanske. Hon skriver det till dig den 7 innan ni träffas. Vad kan hon ha menat med det när hon skriver att nu litar hon mindre och mindre på det du säger? Att hon kan vara osäker eller någonting. Vad var Jenny osäker på? Jag vet inte. Grejen, förhållandet, allting. Mm. Kan det ha gällt Stockholmsresan dagen före? Kan det ha varit så, ja. Kan det ha gällt dina kontakter med Louise? Det vet jag inte. Jag vet inte om hon visste det eller inte. Sen kikar vi också på före lunchen här att du hade kontakt med Louise när du var i Stockholm ju, och när du kom tillbaka till Västervik. Minns du om du hade kontakt med henne den 7? Nej, det minns jag inte. Nej. Jag läste ju upp vad Louise i förhör säger, att du skrev till henne på Instagram den här dagen, att ni hade kontakt du, Louise, även den 7. Ja, det är väl det då. Att ni pratade lite om varför det blev som det blev i Stockholm och varför ni inte träffades där. Kan det ha varit så. Kommer du ihåg det? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Men den 7 här, det är ju brorsans födelsedag. Mm. Står ni nära varandra, du och Damir? Ja. Mm. Han är bara 1 år yngre än dig, va? Ja, 1 år och 6 månader. Okej. Okay. Mm. Mm. Men det är hans födelsedag. Kan du berätta om den dagen? Ja, min mamma skulle laga mat. Min bror skulle komma över med sin tjej. Jenny skulle komma med barnet. Mm. Ja. Mm. Och när kom Jenny och Emilio till dig? Jag minns inte vilken tid det var, men det var kanske på eftermiddagen. Mm. Mm. Minns från er kommunikation, er skriftliga kommunikation, att hon skrev att hon packade och att de var på väg och sådär. Och att det var strax efter 16:30, 16:34 eller något i den stilen. Mm. Mm. Kan det stämma att hon kommer därefter med Emilio? Hur var hon i humöret då? Normalt, vanligt. Och hur var du i humöret? Glad. Hon var inte ledsen eller något. Jag tänker, det hade ju varit det här skriftväxlingen innan. Där hon skriver att därför måste jag lämna dig. Och jag litar mindre och mindre på det du säger. Hur var hon sen när ni träffades då? Vanlig, normal. Glad. Mm. Hon var inte arg eller sur eller för Stockholmsresan. Eller tänker det ni har skrivit om? Vad sa du? Det ni har skrivit om tidigare, det var ingenting som märktes på Jenny då? Nej. Nej. Och sen var det den här middagen eller kalaset, ja. Vad man ska kalla det. Var det de personerna som du räknade upp? Ja. Mamma? Andrei, Damir, Amelie, Jenny, barnet. Och Amelie, det är ju Damirs sambo. Mm, mm. Och det var middag, sa du? Ja. Hände det något annat särskilt hemma? Nej, det var väl som vanligt. Mm. Vi åt säkert. Mm. Vi gick ut med barnet, lekte i lekparken bredvid. Mm. Var det före eller efter middagen? Det vet jag inte. Det vet jag. Nej. Det minns jag. Var det bara du och Jenny som gick ut då? Och Emilio? Och Emilio. Ja, just det. Ja. Och hur länge pågick den här middagen? Hela dagen typ. Mm. Min mamma, hon lagade ju mat väl från eftermiddagen, morgonen där någon gång, förmiddagen. Och du sa att Jenny kom sen med Emilio och du är inte säker på när, men det var... Vilken tid? Det var efter det meddelandet, antar jag, där hon skrev att hon packar och var på väg. Så efter 16:30 någon gång kommer hon. Mm. Mm. Hur länge pågick kalaset?
tills på kvällen 8-9 kanske. Mm. Och vad händer då vid 8-9? Inte så mycket. Jag var väl säkert ute med hunden innan eller någonting. Du var ute med hunden? Ja, säkert. Mm. Men hur kalaset tar slut, vad händer då så att säga? Vilka stannar kvar och är det någon som lämnar och så vidare? Nej, det är vi som har varit hemma fortfarande väl där. Alla ni? Ja. Så var alla ni över? Vad sa du? Alla som var på middagen, stannar de kvar i lägenheten? De åker ju hem senare. Okej, okay. Vem är det som lämnar? Amelie och Damir. Lämnar de tillsammans? Det minns jag inte. Det vet du inte? Nej. Vad gör du då? Hemma, jag var väl ute någon gång på kvällen. När går du ut då? Ingen uppfattning om tid. Du före eller efter Amelie och Damir lämnar? Före tror jag. Ja. Vilken tid lämnar de sa du? Det vet jag inte. Nej. På kvällen någon gång. Mörkt ute? Ja, kan ha varit. Mm. Och då lämnar du? Du går ut? Ja. Ensam? Jag gick väl ut med min bror utanför och tog en cig med en vän. Med dem är då? Ja. Mm. Vad gör ni sen? Ingenting. Åkte runt en sväng. Kom tillbaka och gick upp hem. Mm. Var det du och Damir som åkte en sväng? Ja. Med bil då? Ja. Var det bara ni? Nej. Vilka fler var med då? Vänner. Mm. Vem? Tänker inte säga några namn. Nej. Var Jenny med? Nej. Nej. Och inte Amelie heller? Nej. Var det manliga vänner? Ja. Mm. Vad hittar ni på för någonting på kvällen då? Tog en runda. De grattade min bror och åkte hem. Mm. Mm. Just det. Och Jenny och... Demilio. Demilio. De var hemma hos mig. De var kvar hemma hos dig. I lägenheten. Mm. Vet du vad de hittade på? Det vet jag inte. Hon säkert badade Demilio eller någonting som skulle han lägga sig. Mm. Och när du lämnade, då vet du inte vad klockan var? Nej. Ja. Är det tidig kväll, sen kväll, natt? Tidig kväll typ. Mm. Och när kommer du hem? Kanske 9-10. 9-10? Ja. Går du ut igen? Nej, inte efter det. Kommer du hem redan då? Ja, jag tror det. Ja. Aha. Mm. Träffade du Mustafa Khalil lite? Ja, det gjorde jag väl innan jag kom hem. Ja. Vi minns i förhör att han hade intrycket av att ni träffades senare på kvällen. Jag minns inte vilken tid det var, men jag hade i alla fall träffat honom sen åkte hem. Mm. Men det är riktigt att du träffar honom under kvällen. Snackar ni om då? Ingenting speciellt. Tog en cig. Finns ju mobilsamtal som har gått mellan dig och Khalil där på kvällen. Lite senare vid midnatt någon gång vill jag minnas. Midnatt? Ja, det är ju vid 12 då. Var du ute då? Nej, det tror jag inte. Nej. Så när kommer du hem till lägenheten igen? I min uppfattning är väl 10. 11 kanske. Och vem är vaken då? Är det någon som är vaken? Jenny kan ha varit vaken. Är hon eller inte? Eller? Jo, jag tror hon har varit vaken. Du tror eller vet? Jag tror. Du vet ju vad som händer morgonen, förmiddagen därpå. Har du liksom tänkt tillbaka på vad som hände när du kom hem på kvällen? Var hon vaken? Pratade ni? Eller sov hon? Eller? Kollade väl säkert någon film eller något innan vi somnade. Gjorde ni det tillsammans? Ja. På vilket medium då? Var det på tv-apparaten, iPaden? iPaden. Netflix. Mm. Vad tittar ni på då? Det vet jag inte. Det minns jag. Såg ni någon film tillsammans där på kvällen verkligen? Var befann jag då? Eller i köket eller i sovrummet. Köket? Eller sovrummet. Inte i vardagsrummet? Nej. Satt ni och såg film på köksstolarna då menar du eller? Mm. Men du minns inte vad ni såg för någonting? Nej. Mm.
Var din mamma vaken? Nej, det tror jag inte. Min mamma sover vid typ 10. Så jag tror inte hon var vaken. Din mamma brukar lägga sig vid 22. Och hon var inte uppe och vaken när du kom hem. Men var befann sig Emilio när du kom tillbaka då? I sovrummet. I sängen. Mm. Lämnade ni honom i sovrummet när, om ni satt och så film i köket? Ja. Mm. Men du minns inte vad ni tittade på? Nej. Nej. Då hade ju Jenny varit ensam hemma hos dig med Demilio. Från det att du lämnade, gick ut med Damir tills du kom tillbaka där på kvällen vid 22-23. Hade hon några synpunkter på att du hade dratt iväg sådär? Nej, jag tror inte. Jag tänker, här kommer hon hem till dig för att träffa dig och så blir hon lämnad ensam. Ja, men jag tror inte hon hade någonting emot det i alla fall. Var det inga synpunkter på det? Nej. Här ligger hon och väntar på dig hemma hos dig i det rummet i din säng med er son. Hon ser ut på vift. Ja. Inga synpunkter? Nej. Pratar ni någonting om narkotika? Nej. Kan det ha varit att du var ute i något sånt ärende på kvällen? Nej. Jenny hade synpunkter på dig när du kom hem? Synpunkter? Ja. Hade hon, tyckte hon någonting om det? Nej, jag tror inte. Och du nyttjar narkotika? Nyttjar? Brukar? Tar? Ja. Du använder? Någon gång. Ja. Någon gång. Är det cannabis? Ja. Är det varje dag? Nej. Varje kväll? Inte varje kväll, men någon gång ibland, ja. Du har berättat om att du tar det på kvällarna för att du ska kunna sova bättre. Ja, när jag inte kan sova, ja. Mm. Hade Jenny synpunkter på det? Ja, lite. Mm. Vad var det för synpunkter? Tyckte väl inte att det var bra. Nej. Varför tyckte hon inte det var bra? Det vet jag inte. Hade det med Emilio att göra? Kan ha varit. Det vet jag inte. Sa Jenny någon gång till dig att hon inte ville att du höll på med narkotika för hon var rädd att förlora vårdnaden om Emilio då? Kanske. Det borde du komma ihåg om hon har sagt någon gång. Säkert hon har sagt det, kanske. Mm. Blev det tjafs mellan dig och Jenny om det? Nej. Lyssnade du på henne då? Ja. Men du fortsätter ju ta narkotika. Behövde sova. Mm. Det är därför jag undrar om Jenny då var rädd att förlora Emilio för att du missbrukade. Det kanske hon har varit. Mm. Undrar om det blev det lite bråk mellan er på grund av det? Tjafsigt? Nej. Hon kom med synpunkter. Prata om det, ja, men ingen tjafs och bråk. Vad var det med Jenny? Använde hon någon narkotika? Nej. Aldrig? Hon har väl gjort det någon gång, men nej. Tog du någon cannabis den här kvällen, natten, den 7? Ja. Det gjorde du? Mm. Mm. Tog Jenny någonting? Jag minns inte. Vet du inte? Nej. Ni rökte inte tillsammans i alla fall då? Jag minns inte. Tror inte. Och då när du var borta på kvällen där, har du någon aning om vad Jenny pysslade med eller gjorde under tiden? Sövde Emilio säkert. Mm. Mm. Vet du om hon hade något samtal med sin mamma Gunilla? Det vet jag inte. Nej. Någon konversation på Facebook? Det är inget. Jag kollade inte hennes mobil på den tiden, så jag vet inte. Nej. Och du var inte hemma när hon hade kontakt med Gunilla? Nej, inte vad jag minns. Vi vet ju att hon pratade med Gunilla mellan 9 och 10 ungefär på kvällen. Och då var du inte hemma alltså? Nej. Ja. Och när du kom hem, lite oklart när och dags, vad gjorde du då? Satte mig och åt väl någon mat eller någonting, tittade på film. La mig. Mm. Och sen då? Sen vaknade jag. Du gick och la dig först, va? Vad sa du? Du slutade med att du åt mat. Vad gjorde du sen? Sa jag ju till Dennis. Jag var och åt mat säkert hemma någonstans. Titta på någon film och la mig. Och la dig. Förlåt, jag hörde inte det. Du gick och la dig sen. Mm. I sängen? Mm. Var fanns Jenny då? I sängen. Mm. Så hon hade redan gått och lagt sig? Nej, vi hade väl gått och lagt oss samtidigt. Ni la oss samtidigt? Mm. Hur var stämningen då? Normal, som den brukar vara.
Innebär det att den var bra? Ja. Och var fanns det Emilio då? I sängen. I er säng? Ja. Hur låg ni i sängen? Jag minns inte om jag låg längst in mot väggen eller om det var Jenny. Och var låg det Emilio? I mitten. Mellan er? Ja. Okej, så antingen låg du eller Jenny längst in vid väggen. Och sen Emilio. Och sen den andra av er namnsgolvet så att säga. Okej. Vad hade ni på er när ni gick och la er? Kalsonger. Nu sa vi bara kalsonger. Ja. Och Jenny, vad hade hon på sig? Trosor och bh tror jag. Och det var lugnt när ni gick och la er? Mm. Vad var klockan ungefär när ni gick och la er? Jag vet inte. Nej. Ingen uppfattning, minns inte. Vaknade ni sen någonting under natten? Inte jag, men jag vet inte om Jenny vaknade, om Emilio vaknade eller något. Men jag vaknade. Du har inte märkt någonting under natten? Nej. Okej, och inget särskilt händer då? Nej. Nej. Och sen blev det en ny dag. Då berättade du ju på ordförandens frågor här från början också. Och själv berättade du vad som hände. Och jag ska ställa lite mer frågor om det. För jag vill veta lite mer detaljer om den dagen då. Då ligger ni och sover alla tre i sängen. Vad är din första minnesbild den dagen? Att ni sov vaknade. Berätta om det. Vad hände? Han vaknade. Tittade på babblarna säkert. Var gör han det någonstans? I rummet och sen tror jag min mamma och de vaknade. Sen skulle min mamma ta honom med sig till vardagsrummet eller rummet och titta på babblarna och leka med dem. Och vad är klockan när Emilio vaknar då? 8-9 kanske. Man ser ju när man har tittat i den här iPaden att någon tittar på babblarna. Är det bara Emilio i ditt hus här i den här lägenheten som är intresserad av babblarna? Ja. Så den personen som har tittat på babblarna på den här iPaden, det är Emilio. Ja. För då slutar någon Emilio då och titta på babblarna 9:20 eller något sånt där var det. Kan det stämma med din uppfattning? Och var är han då när han tittar på babblarna? De är ju väl i kök eller i vardagsrummet eller min mammas rum. Så Emilio är inte i ditt och Jennys rum? Nej. Och tittar på babblarna? Nej. Jag uppfattade först som att du sa att han tittade på babblarna i ett rum. Ja, först när han vaknade. Okej. Okay. Sen hade väl min mamma varit där någonstans. Sen hade han väl gått dit och lekt med dem. Och vad gör du och Jenny då, när Emilio är uppe och kollar babblarna? Vi låg i sängen och pratade. Och sen? Ingenting. Vi pratade om vad vi skulle göra den dagen. Och vad skulle ni göra? Hon skulle gå till Försäkringskassan eller någonting sånt. Jag minns inte exakt vart. Och jag skulle gå och göra mina saker. Var det det enda Jenny hade för planer den dagen att gå till? Ja, jag tror det. Försäkringskassan. Skulle hon träffa Josefin någonting? Det vet jag inte, kanske. Och vad hade du för planer med dagen? Jag skulle gå upp, ta på mig kläder, gå och ta hand om mitt vapen och gömma det någonstans. Ja. Skulle väl hem. Skulle hem? Hem igen sen. Och hem när du hade gjort din ärenden så att säga. Och då ligger ni där i sängen och pratar. Hur länge gör ni det då? Ingen tidsuppfattning. Men ligger ni där i sängen ända tills du beskrev på ordförandens fråga att du går upp och du tar vapnet och så? Ja, tills jag ska ta på mig kläderna och så. Och du sover där i kalsonger? Ja. Så du och Jenny är i det här rummet hela morgonen och pratar och umgås? Tills du kliver upp då.
Just det. Och då var relationen bra, så att säga. Ja. Det var inget fel. Och sen går du upp. Och då har du och Jenny varit tillsammans hela natten, hela morgonen. Och det har inte varit några problem. Nej. Och då går du upp. Berätta dig så utförligt du kan. Jag gick upp, reste mig. Jenny satte sig på sängen, skulle ta på sig sina kläder också. Jag tog på mig väl strumpor först. Sen skulle jag ta fram mina andra kläder. Och i de kläderna så låg ju vapnet, tänkte lägga den också där tills jag tog på mig. Så skulle jag känna på avtryckaren ifall den var säker eller inte. Då gick ju skott av. För som du beskriver nu, Dennis, jag kommer tillbaka till själva händelsen sen, så har du ju inte varit uppe. Du har varit med Jenny hela morgonen. Ja. Vi har ju sett här på den skriftliga bevisningen att det rings från din telefon, från dig till Jenny, till hennes telefon. Det är det som jag inte minns ifall jag har varit ute med hunden tidigt på morgonen och jag hade ringt och skulle säga att jag är ute med hunden eftersom de fortfarande sov. Det vet jag inte, det minns jag inte. För du berättar ju här själv att ni ligger i sängen hela morgonen och hunden finns inte med i den historien. Nej, men hunden är ju med i huset. Du beskrev att ni låg där du, Jenny, hela morgonen. Vad sa du? Ni låg i sängen hela morgonen tills du gick upp och tog på dig strumporna, sa du innan. För samtalet rings ju 9:40. Det är ju en knapp timme innan skottet avlossas sen. Har du någon fundering kring det, varför du har ringt till Jenny då? Kan ha varit att jag har varit ute med hunden och ringt och skulle säga att jag är ute med hunden. Annars vet jag inte. Nej. För när du hörde så polis och så i förundersökningen så sa du ju väldigt bestämt flera gånger att du var inte ute med hunden. Hunden var inte ute innan skjutningen. Han kan ha varit ute, det minns jag inte. För jag är ju väldigt intresserad av det här samtalet. För mig framstår det ju som att du och Jenny inte var tillsammans. Eftersom du har anledning att ringa Ja, varför henne. skulle hon då vara hemma hos mig om jag inte var tillsammans med henne? Och du var inte tillsammans med henne på kvällen innan heller. För då var du ute med dina kompisar och då var hon ju också hos dig. Ja, men varför skulle hon stanna hemma hos mig om jag inte var tillsammans med henne? Jag ser ingen koppling. Jag tänker om du har varit ute på någonting här på morgonen. Och komma hem sen. Det är det. Jag kan ju ha varit ute med hunden tidigt på morgonen. Hon skulle ringa och säga att jag var ute med hunden. Eller så, min Facebook är uppkopplad till min iPad också hemma. Vi har ju flera iPads. Kan någon från familjen försökt ringa därifrån dit bara för att prata med Emilios live eller något? Det vet jag inte. Nej, det gick jag igenom med den Det är skriftliga därför jag inte kan bevisningen där. säga, det är därför jag inte kan säga att jag 100% jag har varit ute med hunden. Jag minns inte. Du minns inte, Nej. nej. Men minns du hur du mådde den här morgonen? Bra, normalt. Du hade rökt på kvällen innan, sa du. Var du trött? Jag var väl seg. Du hade ju varit ute där lite på kvällen eller natten och fest innan och rökt på och så. Kan ha varit trött? Trött och trött, seg säkert var jag. Seg. Och Emilio fanns i lägenheten och var mamma och Andrej, Ivan och Andrej också i lägenheten? Ja. Och då ska du gå upp, du ska göra dina ärenden och Jenny ska göra sina. Du sa du reser dig upp, du har sovit i kalsonger. Har du, berätta vad du klär på dig. Strumpor. Byter du kalsonger kanske? Kanske, det kan vara möjligt, jag minns inte. Tror jag inte. Och om du ska beskriva rummet då, var finns de här olika sakerna som vi såg på filmen? Sängen står väl på samma ställe som när ni har sovit. Och garderoben och dörren är ju där den är Ja. såklart. Var skötbordet någonstans? På sidan. Där uppe vid fönstret i hörnet. Dammsugaren, finns den där inne? Ja, den stod ju på andra sidan av sängen. Och så är det den här byrån. Den var också där kanske.
Hur var ljusförhållandena i rummet då när du kliver upp? Det var väl ändå ljust. Det var inte så mörkt, mörkt. Nej. Du minns inte vad klockan är när du går upp då, eller? Vad sa du? Minns du vad klockan är när du kliver upp? Nej. Vad har du för fönstret i ditt rum? Vad har jag för? Ja, det finns ju persienner, gardiner, rullgardiner och allt möjligt. Gardiner tror jag det är, ja. Mm. Gardin? Mm. Mm. Och den var för? Ja. Hur var patienten då? Patienterna tror jag inte de är nere. Mm. Så vad sa de just förhållandena? Det var väl ljus normalt. Vanligt som på dagen. Ja, fast gardinen var ju för, sa du. Det är ju en mörk gardin, den har vi ju sett på bild. Ja, men det blir ju inte så där mörkt. Nej. Nej. Jag vill minnas att du i förhör har berättat att det var mörkt i rummet. Det är väl ljust, men ändå alltså, det är ju en gardin där såklart. Mm. Men det är ju inte kolsvart mörkt. Nej. Nej. Vi såg det var dimmigt ute den här dagen. Så det, minns du om det var någon strålande solsken eller kan det stämma att det var dimmigt? Nej, det var nog inga sol. Nej. Mm. Men om du ska beskriva hur det var i rummet när du gick upp och du gick bort till din klädgarderob där bakom dörren. 100% kan jag inte beskriva hur. Nej. Jag minns inte själv. Nej. Men det var inte becksvart och det var inte ljust som om man har tänt. Exakt. För det var inga lampor tända har jag förstått. Nej, det tror jag inte. Fanns det några lampor i rummet? Ja, det finns en lampa på sidan. Mm. Var fanns den då? Den ligger ju på sidan vid sängen typ. Ligger vid sängen? Ja. På golvet? Ja. Lampan? Mm. Mm. Varför ligger den där? Den har alltid legat där. Har du lampan liggande på golvet? Ja, stående på golvet brukar den stå. Ja. När polisen kom dit låg den ju ner. Mm. Vet du något om det? Nej. Funkade den lampan? Ja, jag tror det. Var den tänd? Det minns jag inte. Och lampan i taket, fanns det någon sån? Nej. Nej. Så det var ingen lampa tänd? Nej. Mm. Och då går du till din garderob. Mm. Och du tar på dig strumpor, sa du? Mm. Ja. Och vad gör du sen? Ska ta ut mina vanliga kläder. Mm. Mm. Och tar du på dig någonting? Nej. Beskriv vad du gör där nästa. Går upp, ska ta ut mina kläder. Min pistol låg där. Skulle kolla så den var säker eller inte, så att jag skulle lägga den på sidan och ta på mig. Då smällde det av. Mm. Vad gör pistolen där inne bland dina kläder? Jag hade förvarat den där ett tag. Mm. En dag eller två. En dag eller två? Inne bland dina kläder? På vilken hylla då? Typ mitt emellan. Vilken höjd ungefär blir det mitt emellan? Det vet jag inte. Jag menar, när du står rakt upp, ligger vapnet rakt framför dig i armhöjd? Eller får du sträcka dig upp eller krypa för att ta vapnet? Ja, framför mig kan det vara. Ja. Är det i din, vad ska man säga, midjehöjd? Ja, typ hit kanske. Mm. Mm. Och där ligger vapnet. Ligger det liksom gömt bland dina kläder, eller? Ja. Kan det vara så att du hade vapnet med dig ut kvällen före? Det minns jag inte. Du hade det ute när du var ute med Damir och de här kompisarna? Körde runt? Nej, det tror jag inte. Det är lite märkligt ställe att lägga ett vapen på, kanske annars hemma. Ja. Jag tänker att det finns ju barn i lägenheten. Det finns ju andra personer. Men barn går väl inte och kollar genom kläder? André? Nej. Hur vet du det? Jag väl tror att ingen gör det. Mm. Jag tänker om man är i en bostad med barn och så, är det rimligt att lägga ett vapen där? Nej, det är inte rimligt. Ja. Men då ska du ta ut det här vapnet. Vad är planen med vapnet? Gå och ta bort den hemifrån. Mm.
Och vart ska du flytta vapnet? Ut. Ut, ut. Mm. Vart ut? Ett annat ställe. Mm. Gömma det någonstans, transportera det hem till någon annan. Inte hem till någon annan, men gömma det någonstans. Mm. Och dessförinnan så ska du kolla om det är, vad sa du det du skulle göra? Skulle kolla så den var säker. Mm. Mm. För du står ju bara i kallingarna och strumporna, säger du. Är det då du ska kolla om den är säker? Ja. Och då trycker du av, sa du. Mm. Men vad hade du för avsikt att göra med vapnet? Vart skulle det? Skulle gömma den bara. Mm. Men du har ju inga kläder på dig. Du ska väl knappast gå iväg ut med vapnet utan kläder? Jag tog ut mina kläder också. Jag tror du berättade inledningsvis innan, när du fick berätta fritt, att du skulle lägga vapnet någonstans i lägenheten. Jag ska lägga den på skötbordet tills jag tog på mig. Just det. Ja. Och skötbordet är ju några meter från garderoben. Mm. Varför skulle du lägga vapnet på skötbordet medan du klär på det? Det var väl rimligt då i den tanken att jag skulle ta ut mina kläder och lägga vapnet där. Mm. Varför kunde inte vapnet ligga kvar där det låg tills du hade klätt på dig? Det vet jag inte, det tänkte jag inte på. Jag tycker det verkar lite märkligt om du tar ut vapnet och ska traska iväg med dig några meter och sen gå tillbaka och klä på dig innan du, och sen gå och hämta vapnet igen och sen gå ut. Som sagt, jag skulle ta ut mina kläder, ta ut vapnet som låg där, lägga det på skötbordet och på mig, ta den och dra. Mm. Ja. För skötbordet, det är vi överens om, Dennis, det står ju inte i direkt anslutning till garderoben, du får gå en liten. Det är ju det, det står ju där. Ja, det är ju några meter bort från garderoben, eller hur? Mm. Och var befann sig Jenny när du gör allt detta? Hon satt i sängen. Var på sängen? Där jag pekade på den här ritningen. Mm. Är det så som du visar på filmen, på rekonstruktionsfilmen? Ja, typ så. Ja. Där visar ju figuranten, som jag förstår det, där du pekar att hon ska sitta. Ja. Hade hon korslagda ben, ja. Så skräddarställning. Ja. Varför satt Jenny där? Det vet jag inte. Hon skulle ta på sig sina kläder också. Mm. Satt hon stilla då när du går upp och klär på dig? Det minns jag inte. Jag tror inte. Hon hade också ärenden, berättade hon skulle till Försäkringskassan och ni hade legat i sängen och slappat och pratat och sådär. Sitter hon helt stilla när du börjar be dig? Hur menar du sitter helt stilla? Jag sitter hon där på sängen bara med korslagda ben och titta på dig när du klär på dig, eller? Pratar du väl? Ja. Mm. Och pistolen hade du hade haft den där i garderoben, sa du, 1 till 2 dagar. Ja. Och när du förvarade vapnet där, hur var det med hanen då? Det vet jag inte. Hur länge hade du haft det här vapnet, sa du? 2-3 månader. Mm. Men då måste du väl veta hur du förvarade vapnet, om hanen var spänd eller slak eller hur det var? Det vet jag inte, jag kan inte så mycket om vapen. Nej, men du har ju här inne haft det rätt lång tid, säger du. Vad sa du? Du har ju haft vapnet ganska länge, säger du. Ja, men det spelar ingen roll. Jag är ingen expert. Nej. Men varför trycker du av då? Jag trodde vapnet var säker. Det finns en springa på den, som sagt. Mm. Men du trodde det var säkert? Ja. Så du skulle testa om det var säkert här? Är det så man ska förstå det? Ja. Tycker du det är lämpligt att göra det in i ett litet sovrum? Nej, men det var inget jag tänkte på då där. Känner du inte till andra sätt att kolla om vapnet är säkert? Mm. På vilket avstånd från dig befann sig Jenny när skottet går av? Jag vet inte, en meter eller två, jag vet inte. Så det är på väldigt nära håll? Mm.
Och vilken hand håller du vapnet i? Högra. Du har ju visat rätt tydligt där tycker jag på filmen, på rekonstruktionsfilmen, hur du menar att du höll vapnet. Är det så som du höll? Ja, det är så som jag. Vet du vilket håll du vände dig åt sen? Hur menar du vilket håll? Jag menar att du står med ansiktet mot garderoben och du tar ditt vapen. Sen antar jag att du har vänt dig antingen vänster runt eller höger runt. Blir det höger? Ja, det blir höger. Ja, höger. Mm. Så mot dörren till nästan. Vad sa du? Om du står framför garderoben så kan du ju vända dig vänster runt. Då blir det mer ut i rummet. Vänder du höger runt, då blir det ju mer mot dörren. Nej, det blir mer mot skötbordet, sängen. Mm. Hur är dörren egentligen? Är den stängd eller öppen? Det minns inte. Det måste ha varit stängt om jag ska ta ut kläder eller. Mm. Mm. Och då menar du att det blir mot sängen och skötbordet höger, då är jag med. Mm. Och vilken höjd höll du vapnet då? Median någonstans. Mm. Och du visar ju också hur du höll vapnen. Men vad jag inte fattar är, varför trycker du? Varför, liksom, vad är det du ska göra? Så att jag ska se om den var säker eller inte, det är ju det. Ja, men varför gör du det in i det här lilla rummet? Det vet jag inte, det tänkte jag inte på där. Och du känner inte till något annat sätt för att kontrollera om det var säkrat? Nej. Nej. Och magasinet Vi? Ja. Det antar jag att du visste om. Ja. Mm. Och att magasinet var laddat? Det visste jag inte. Visste du inte? Nej. Men du hade ju köpt det här vapnet. Ja. Men då när du trycker av, var riktar du pistolen då? Jag riktar inte. Så som jag håller den. Och hur höll du den då? Vad sa du? Och hur höll du vapnet då? In i handen så här. På. Mm. Men kontentan är väl att det som du beskriver är riktat mot precis där Jenny sitter då? Det var ingenting jag tänkte på där då. Jag visste inte att... Men kan du beskriva utförligt här så jag ska försöka förstå hur du tänkte där och då. Du är i en lägenhet, en rätt liten lägenhet med två mindre barn. Andrei, 8-årsåldern, Demilio, 1,5. Din tjej är i samma rum, din mamma är i lägenheten. Hur tänker du när du gör så här? Jag ska vara ärlig, jag tänkte inte där då. Du bara trycker av. Mm. Mm. Och var exakt befann sig Jenny när du trycker av? I sängen, satt där på det stället som jag pekade. Mm. Mm. Avståndet var 1,2 meter, sa du. Ja, jag vet inte exakt. Men det var så. Och då beskrev du att skottet går av. Du tappar pistolen, visade du i alla fall på filmen, är det riktigt? Ja. Vad gör du sen? Jag fattar ju inte, jag kollar ju runt omkring var det är och träffat. Jag fattade ju inte vad som hade hänt. Mm. Vi är överens om att Jenny träffades mitt i pannan. Såg du inte det? Inte i den stunden. Hur kan man missa det? För jag tittade först överallt var det är det jag träffat. Jag trodde ju inte det träffade henne. Du beskrev på filmen att hon satt och vinglade så här fram och tillbaka. Är det riktigt att du såg det? Ja. Och att du då förstod att hon var träffad? Förstod. Då förstod du det? Ja. Gick du fram och tittade då? Det är ju bara 1 meter, du är bara 1-2 meter bort. Jag minns inte. Jag tror jag sprang ut direkt till min mamma då. Men om du har råkat skjuta som du säger, Jenny, varför tittar du inte till henne direkt? Som sagt, jag kanske har gjort det, jag kanske inte har gjort det, men jag minns inte. I den stunden var jag ju helt borta. Mm. Då ville jag bara hjälpa henne. Jag sprang ut till min mamma direkt. Jag tänker om ni träffade mitt i pannan. Hur kan du inte ha sett det? Jag själv var inte. Jag kunde inte se det just då. Jag fattade inte vad som hade hänt. Mm. Nu säger du idag att du är osäker på. Du vet inte om du gick fram till Jenny först. Eller om du sprang ut till Ivana först. Det är riktigt uppfattat, va? Mm. Och i förhör har du också sagt lite olika på den punkten. Ibland har du sagt att du har sprungit till Ivana först och ibland att du kollade till Jenny först. Det är för att jag inte minns. Jag du kan minns inte säga, nej, jag kan inte säga exakt det var så här eller så här. Mm. Det minns jag inte. Mm.
Något annat du också sagt lite olika på, det var huruvida du var naken eller hade kalsonger på dig när skottet avlossades. Idag har du beskrivit det som kalsonger. Att du hade kalsonger på dig. Ja, och det är du säker på. Ja, det är klart. Mm. Och strumporna hade du också på dig. Mm. Och du är osäker på om du kontrollerade Jenny innan du springer till din mamma. Ja, det är jag osäker på. Det vet jag inte. Jag har lite svårt att förstå det. Om du nu förstår att du har träffat Jenny, varför undersöker du inte Jenny innan du springer till din mamma? För att jag försöker fixa, göra hjälp istället. Alltså, förstår du, jag fattade ju inte vad som hade hänt. Mm. Och vad sa du till din mamma när du träffade henne? Att jag råkade skjuta. Trycka av ett skott så att jag träffade Jenny. Mm. Och var befann sig i vannen när du sa det till henne? Eller i vardagsrummet eller i rummet, jag minns inte det. Vardagsrummet eller? Eller rummet. Hennes rum, ja. Alltså, hennes sovrum. Mm. Och så rings det ju till 112. Mm. Vem är det som ringer? Min mamma. Mm. Och var befinner ni när ni ringer? Väl i rummet, tror jag. Min mamma befinner sig. I vilket rum? I mitt då. Så när ni ringer 112, är ni i ditt sovrum då? Inte jag. Nej. Var är du då? Jag gick väl fram och tillbaka i hallen. Vardagsrummet, eller hallen och köket. Mm. Ja. Mm. För vi hör ju dig i bakgrunden när Ivana pratar med operatören på 112. Du springer lite fram och tillbaka, säger du. Mm. Var befinner sig Jenny nästa gång du går in i rummet? På sidan av... Det vet jag inte exakt. På sidan av sängen, kanske. Eller, vad heter det, framme, det minns jag inte. Hur menar du då? Vad du menar? Jag förstår inte vad du menar att hon är. Du lämnar ju rummet för att springa till Ivana. Mm. Nästa gång du går in i rummet, var befinner sig Jenny då när du kommer in i rummet? På sängen. Mm. Var på sängen? På sidan där hon satt. Där hon satt där du lämnade henne? Sitter hon kvar på samma ställe? Jag tror det. I samma position? Nej. Hur sitter hon nu när du kommer in där? Det minns jag inte. Men hur vet du då att det inte är i samma position? För att jag tror inte det. När du lämnade så beskrev du att hon satt med, som skräddare, korslagda ben. Och när du kommer in i rummet, då sitter hon kvar i sängen, sa du? Ja. Sitter, ligger eller står eller? Jag vet inte om det var på sidan eller fram. Det vet jag inte. Mm. Det minns jag. Nej. Och i vilket skede springer du tillbaka till rummet? När min mamma behövde hjälp för att lägga henne på Rignas SOSA. Är det din mamma som kallar på hjälp eller hur kommer det sig? Vad sa du? Är det kallar din mamma på din hjälp eller? Ja, eller något sånt där bara. Jag minns inte hur, men hon skulle ligga på rigg i alla fall och då skulle jag väl gå och hjälpa henne. Mm. Okej, så du lämnar rummet, springer till Ivana och när du kommer tillbaka till rummet igen, då befinner sig Jenny fortfarande i samma säng i alla fall, sittandes där. Ja, det tror jag. Ja. Ja. Och hur kommer Jenny ner till golvet? Jag hade väl hjälpt min mamma att bära ner henne på golvet. Mm. Gjorde ni det tillsammans du och Ivana? Det minns jag inte, det tror jag inte. Vem var det som bar ner Jenny på golvet? Kan ha varit jag. Mm. På rekonstruktionsfilmen så där säger du att du bar ner Jenny på golvet. Kan ha varit jag. Ja. Och du visar ju också hur du gjorde. Ja. Kommer du ihåg hur du gjorde på filmen? Ja, men jag, som sagt, jag kan inte säga säkert hur jag tog upp. I den stunden så var det ju allt. Jag kunde göra. Mm. Jenny vägde ju 70 kilo. Jag uppfattar när du lyfter den här figuranten på filmen som också väger 70 kilo. Det var ganska tungt för dig. Ja. Du fick ta i lite för att lyfta ner på golvet. Var det så? Kan ha varit så, ja. Mm. Och vad la du Jenny då om du bar ner henne på golvet? På golvet. Mm. Som du visade på filmen?
Ja, säkert så eller på något annat sätt. Det minns jag inte exakt, men på golvet i alla fall vet jag. Mm. För på filmen visar du att du lägger Jenny på rygg. Mm. På golvet. Mm. Gjorde du det? Ja. Mm. Sen har vi lyssnat på bandet till 112 när din mamma ringer till 112. Så säger hon ju, jag kan lägga henne på rygg. Det blir ju lite märkligt om Ivana säger till 112 att hon ska lägga Jenny på rygg. Om du redan har lagt henne på rygg. Han har ju som sagt, jag kan ha hjälpt min mamma att lägga henne på rygg. Hon, min mamma är ju inte så stark. Förstår du? Mm. Men ska jag uppfatta det som att du är osäker på om du la Jenny på rygg? Jag är eller? Osäker. Jag vet att det var, jag måste ha hjälpt till henne att lägga henne på rygg. Jag tror inte min morsa kan göra det själv. Nej, nej jag vet. Du hörde det själv kanske när Ivana säger på 112. Jag kan lägga henne på rygg. Därför undrar jag om Jenny låg på något annat sätt. Nej, det tror jag inte. Nej. Mm. Och ur skötbordet, hur var det med det? Den stod där på sidan där den brukar stå. Stod det där när du kom in i rummet? I början på morgonen, ja. På morgonen, ja. Och när skottet avlossas, var finns skötbordet då? Samma ställe. Och när du lämnar rummet och springer till din mamma, var finns skötbordet då? Samma ställe. Och när du kommer in i rummet igen, var finns skötbordet då? Samma ställe. Och när förflyttar du skötbordet? När jag skulle lägga henne på rivel. Vad gör du med skötbordet då? Jag tar upp den. Och? Slänger den. Kastar iväg det? Ja. Mm. Åt vilket håll? Det minns jag inte. Mm. Mm. Och kastar du iväg skötbordet innan du lyfter ner Jenny på golvet? Eller ja. Efter? Det tror jag. Du innan. Tror att du först kastar iväg skötbordet och sen bär du ner Jenny? Ja, så att jag skulle få plats där. Mm. Okej, okay. Jag kommer att komma tillbaka till den här händelsen lite senare. Men jag vill först ställa lite frågor om vapnet. Och vad är det här för pistol? Det vet jag inte. Nej. NFC har ju undersökt det så nu idag vet vi ju. Mm. Mm. Och när du skulle köpa det här vapnet, kollade du på internet eller läste på eller hur fick du nys om det här? Kollade bara. Mm. Och vad kollade du efter? Vanligt vapen. Ja, men vanligt vapen finns. Det finns väl hur mycket vapen som helst. Ja. Vad var det du sökte? Vad har sökt? Vad var det du ville ha? Vanligt vapen bara. Mm. Men om man ska köpa ett vapen, kollar man väl upp lite grann så man vet vad man köper, vad man vill ha? Nej. Inte? Köpte grisen i säcken där? Mm. Menar du Alva? Ja, jag köpte bara vapnet. Jag kollade inte vad det var för vapen. Du läste inte på innan eller googlade eller kollade vad du ville ha för vapen? Nej. Nej. Och när köpte du det, sa du? 2-3 månader sedan. Sen? Alltså 2-3 månader innan allting. Innan skjutningen? Ja. Mm. Och 2-3 månader före den 8 oktober, är det vi pratar om? Ja, kan ha varit längre bort, det minns jag inte exakt. Men 2-3 månader typ. Mm. Så det blir ju juli, augusti? Nej, kanske. Det är 2-3 månader innan? Mycket, mycket innan då. Så kanske 4 månader, det minns jag inte exakt. Men ja. Mm. Jag hade haft den ett tag, ett bra tag. Mm. Och du berättade ju i ditt första för att du hade hittat det i skogen vapnet. Mm. Men det var oriktiga uppgifter. Det är orimligt ju. Ja, det är ganska orimligt. Det är klart. Mm. Men du har köpt det någonstans då. Och på ordförandens fråga ville du inte berätta vem du hade köpt av. Eller när. Och hur. Nej. Och hur köpet har gått till. Det är inget du vill berätta om. Med vilka pengar köpte du vapnet? Mina pengar. Mm. Du hade ju inte den allra största ekonomin kanske. Nej. Så hur fick du råd med det här vapnet? Jag hade CSN ett tag. Jag hade sparat därifrån.
Sen hade jag fått lön och såna här grejer. Mm. Ja. Vad kostade vapnet? 20 000. 20 000? Ja. Mm. Vi har kikat lite på din ekonomi och det gick jag ju igenom vid sakframställan. Det är riktigt att du gör ett lite större kontantuttag, eller för dig stort kontantuttag till och med den 26 september. Du tar ut 12 000 kronor då. Jag tar alltid ut alla mina pengar. Varför tog du ut 12 000 just den dagen? Jag tar alltid ut mina pengar så får de kommer inte att ut. Mm. Men just den här dagen när du tar ut de här pengarna så övertrasserar du ditt konto. Det gör du inte de andra dagarna. Jaha, det är ingenting som jag själv visste om eller tänkte på. Vi har ju gått igenom ett års kontouttag med dig. Det finns inga andra övertrasseringar. Nej. Men just den här dagen, den 26 september, så övertrasserar du kontot. Det minns inte varför. Mm. Den här dagen vill du också låna pengar. Den 25 dagen innan vill du låna pengar av Jenny. Ja, jag behöver det till någonting. Ja, du ville låna 2000 av henne, ja. Eller hur? Ja. Och hon swishade 1600 till dig, kunde vi säga. Kommer du ihåg det? Ja. Vad var det du skulle ha de här pengarna till? Behövde de bara. Ja, men det verkar ju vara som du är i behov av kontanter. Så mycket att du till och med övertrasserar ditt konto den här dagen. Det är ingenting. Ja. Vad du skulle ha pengarna till? Behöver pengarna bara. Ja, jag förstår det, med 20 000 eller 16 000 plus 1600 av igen är ju ganska mycket pengar. Ja, men det där är ju ingenting med det att göra. Nej, precis. Har du med narkotika att göra? Nej. Kan det vara så att du köpte pistolen här nu då? Nej. Pistolen har haft mycket ett tag innan det i alla fall. Mm. Polisens analytiker som har grottat ner sig det här har ju en uppfattning om att det kan vara så att du köpte pistolen den här dagen av Mustafa Josef. Det är inte sant. Kan det vara på det sättet? Nej. Det har ju hittats ammunition hemma hos honom med samma kaliber som till det här vapnet. Det är inte mitt problem. Nej. Men det är någonting som kan foga ihop det här lite grann. Håller du inte med om det? Nej, det tror jag inte. Nej. Du säger att du köpte pistolen 2-3 månader tidigare, sa du. Det blir ju ungefär just när Jenny har kommit tillbaka till Västervik. Nej, jag tror inte. Är det bara en tillfällighet eller hur kan det komma sig? Jag hade haft den innan dess också. Så. Mm. Du sa ju 2-3 månader tidigare, du upprepade flera gånger. Jag kunde inte säga exakt, som sagt, jag kunde inte säga vilken datum eller när eller hur. Nej, jag förstår det. Men 2-3 månader tidigare från den 8 oktober blir ju då någon gång i juli-augusti. Och det sammanfaller ju ganska väl i tid med, får inte säga exakt i tid med, när Jenny kommer tillbaka till Västervik. Ja, är det bara en tillfällighet? Ja, också. Mm. Vem var det som kände till att du hade det här vapnet? Ingen, inte många i alla fall. Vem? Vilka? Det vet jag inte. Kände din mamma till det? Hon kan ha känt till det. Ivana, vi ska höra henne sen. Mm. Kände hon till det? Hon kan ha känt till det. Och dina vänner, dina närmsta vänner, kände de till att du hade vapen? Nej. Jag har ju hört flera av dem under förundersökningen. Menar du att de inte kände till att du hade ett vapen? Inte vad jag vet, nej. Nej. Kände Jenny till att du hade pistolen? Ja. Mm. Jenny kände till det? Ja. Mm. Och varför varade du vapnet efter köpet? Ute. Ute? Ja. Vad betyder det? Ute. Ja, men vadå ute här? Utanför på gatan eller liksom ute vad? Det spelar ingen roll vart, men ute bara. Utomhus? Ja. Uh-huh. Gömt ute i skogen då igen eller? Mm. Mm. Förvarade du det inne vid något tillfälle? Hemma. Ja. Uh-huh. Det gjorde du ju den 8 oktober, men gjorde du det även vid andra tillfällen? Ja. Mm. Så du flyttade lite ut och lite in? Mm. Mm. Hände det att du förvarade det hos andra personer? Nej. Aldrig? Nej. Förvarade aldrig vapnet hos någon annan? Nej. Är det riktigt? Den här pistolen vi pratar om nu, har du aldrig förvarat den hos någon annan? Jag har förvarat den hos Jenny också. Det har du gjort, ja. Ja. Berätta om att du förvarade den hos Jenny, hur det gick till. Det vet jag inte vart hon har lagt den eller så, men hon har ju tagit den
hemifrån mig och tagit den till sig själv. Utan att jag visste vart den låg. Utan att du visste vart det låg. Men hur kom det sig att Jenny tog ditt vapen och transporterade det hem det till sig? För att jag frågade om hon kunde göra det. Du bad om det? Ja. Mm. Okej. Okay. Och vad var det Jenny fick med sig hem till sig då? Mitt vapen. Pistolen? Ja. Var det med magasinet? Ja. Och ammunition? Mm. Ammunition som fanns i vapnet? Var det också ammunition som tillhörde vapnet men inte satt i vapnet? Hur menar du? Var det ytterligare patroner hon fick med sig hem? De skotten som befanns hos henne och vapnet. De som har hittats vid husrannsakan. Mm. Fick Jenny med sig allt detta hem till sig vid samma tillfälle? Ja, jag tror det. Ja. Eller har det varit olika delar hon har tagit hem? Nej, jag tror det var vid samma tillfälle. Ett och samma tillfälle. När var det då? Jag vet inte. En månad, två innan. En kanske. Före den 8 oktober? En månad före? Ja, ja. Och vad var anledningen till att hon skulle få vara dina grejer? Jag hade ju husrannsaka innan och sådana saker. Var du orolig? Vad sa du? Var du orolig? Ja. Mm. Och hon gick med på detta då och tog det hem till sig. Hur fick du tillbaka det här sen eller? Nej, jag bad om att få tillbaka det. Då gick hon hem med det till dig igen? Mm. Hur länge hade hon då sig? Det minns jag inte. Inte länge, en, två dagar. Vad skulle du ha tillbaka vapnet för? Var det inte rätt säkert att ha det hos Jenny då? Jo, men ibland känner man oro för andra saker och sådana saker. Så har jag vapnet på mig då. Vad var anledningen till att du hade skaffat det här vapnet då? Kände mig orolig. Orolig för vad? För vad som kan hända. Allt är möjligt. Allt kan hända. Att någon ska komma till min familj, någon ska komma hit, dit. Jo, allt kan hända alla. Men alla skaffar inte ett vapen. Vad var anledningen till att du gjorde det? Kände hot från olika håll. Ja. Mm. Men sen fick du tillbaka vapnet av Jenny när du ville ha tillbaka det. Då fick du tillbaka magasinet och patronerna i och så också. Mm, okej. Okay. Vad var det med ammunitionen? Ammunitionen hade hon kvar hos sig. Den blev kvar där? Mm. Och under tiden då när du hade vapnet och hanterade och du hade det ute och inne och du förflyttade och så här. Hur transporterade du då? Jag gick. Mm. Med vapnet. Mm. Med magasinet i. Mm. Mm. Alltid magasinet i? Ja, jag rörde aldrig magasinet så. Mm. Hände det att du tog ut magasinet någon gång? Det har väl hänt någon gång, ja. Mm. Vad gjorde du då? Vad sa du? Vad gjorde du då? Tog ut magasinet, la in den igen. Testade lite? Testa vadå? Mm. Sätta i det och tur det? Ja, jag har gjort det någon gång. Mm. Lekt med vapnet? Nej. Grejat med det lite? Nej. Hur många patroner rymmer det här magasinet? Det vet jag inte. Hur många patroner fanns i magasinet vid skjutningen den 8 oktober? 5. Och efter skjutningen så fanns det ju kvar en patron i loppet. Hur menar du? Det fanns en patron i loppet. Vet du vad det betyder? Nej. Är du intresserad av vapen? Nej. Inte? Ska höra din mamma sen som kanske har en annan åsikt där. Men du är inte intresserad av vapen? Har du någon som helst vapenvana? Nej. Nej. Ingen jägarexamen eller så? Nej. Har du haft vapen förr? Nej. Nej. Och den här pistolen som vi pratar om nu, före den 8 oktober, har du haft framme den någon gång och testat pistolen? Hur menar du? Har du testat pistolen tidigare? Avfyrat, blindavfyrat. Jag har testat någon gång när jag köpte den annars, nej. Men när du köpte den så testade du den? Ja. Vad gjorde du då? Var med och testade den bara. Mm. Och hur testade du den? Drack av. Och den var laddad? Vad sa du? Var den laddad? Ja, jag tror det, ja. Mm. Så
Så det var ingen blindavfyrning utan... Menar du blindavfyrning? Ja, den var laddad. När du köpte den, du testade vapnet och du tryckte av. Mm. Mm. Har du någon gång testat att blindavfyra? Alltså, vapnet är oladdat, du trycker av, det klickar. Det tror jag säkert. Jag vet inte. Det tror du att du har gjort? Ja. Lekt med det kan man säga. Testat lite. Lek, det har jag inte gjort. Nej, men du har i alla fall testat att trycka av när vapnet inte har varit laddat. Och då har det klickat antar jag. Klickat. Berätta vad du har gjort istället. Det vet jag inte. Du sa att du har testat att trycka av vid tidigare tillfällen före den 8 oktober. Mm. Var snäll och berätta om det. Före den 8 oktober, det var ju när jag köpte den bara. Mm. En gång. Det är då du har provskjutit den. Ja. Och var det med skarp ammunition då? Ja, ja. Det var det. Mm. Är det enda gången du har skjutit med vapnet? Mm. Mm. Vi gick ju igenom sakkunnigutlåtanden från NFC angående vapnet. Och då har det ju jämförts ammunition som har anträffats hemma hos Jenny med det här vapnet. Mm. Och det har anträffats en patron hos Jenny som har skjutits med det här vapnet. Mm. Är det någonting du känner till eller kan kommentera? Nej. Du vet ingenting om det? Nej. Att det finns överensstämmelse som NFC skrev att den har klickats i den här pistolen. Menar du klickats? Ja, att den har avfyrats i den pistolen. Det vet jag inte. Vet du inget om. Det här är ju ett halvautomatiskt vapen. Hur fungerar ett sånt vapen? Det vet jag inte. Jämfört med ett helautomatiskt? Det vet jag inte. Det vet du inte. När du köpte vapnet, ingick patronerna då? Vad sa du? Ingick patronerna i vapnet när du köpte den? Har du köpt patronerna för sig? Ja. Vid ett annat tillfälle eller vid samma tillfälle? Annat tillfälle. Mm. Från en annan person eller från samma? Vad sa du? Från en annan person eller från samma person? Från en helt annan person. Mm. Så patronerna ingick inte i köpet. Ja. När i tiden köpte du patronerna då? Du vet inte, samtidigt väl när jag köpte vapnet någon gång. Vad sa du? I någon samband med att när jag köpte vapnet typ. Var det i anslutning till det? Men inte samma dag, men var det i dagarna i närheten eller? Ja, något sånt där, jag minns inte. Mm. Och hur var det med säkerhetsfunktionen på vapnet? Hur fungerade den? Det finns en springa, vet jag bara. Säkringen. Mm. Den du kallar springen. Mm. Det är det du känner till. Mm. Inget annat. Nej. Mm. Ja, det är om vapnet. Dennis, jag har ytterligare en del frågor om den tekniska bevisningen som vi har funnit som jag vill ställa frågor kring. Passar det nu eller senare? Nej, vi kör väl på ett tag till, tycker jag. Då Dennis, undrar jag lite om det här som Jenny har googlat på sen hon kom tillbaka till Västervik och började träffa dig igen. Vet du vad jag tänker på? Det som vi har tittat på när vi gått igenom den skriftliga bevisningen. Har du någon kommentar till det? Nej, jag vet inte vad jag ska kommentera. Nej. När du bland annat googlat på något om man som skjutit en kvinna. Det är ingenting som du... Nej, inget som... Sen är det ju så här, det var vi inne på tidigare. iPaden vid skjutningen. Babblarna. Det får ju mig naturligtvis att tänka på Demilio. Du säger det är bara han som tittar på babblarna. Och den här iPaden anträffades ju i ert sovrum. Då undrar jag, kan det vara så att Emilio rent av var i sovrummet vid skjutningen? Nej,
Det var han inte. Hur kommer det sig att iPaden som Emilio lyssnade eller tittade på babblarna ligger i ett sovrum då? Och det är bara en kort tid innan skjutningen ju. Det vet jag inte. Det är någon som tittar på den här iPaden och lyssnar på någonting också. 10:23. Vet du om du använder iPaden här på morgonen? Jag tror inte. För enligt dig och Ivan uppgifterna till 112 i alla fall, så är det bara kort tid efter det som skjutningen sker. Ja. Har du något minne om du har lyssnat på musik innan? Kan ha gjort det innan, men det tror jag inte. Min lillebror kan nog lyssna. Okej. Ringde du och Ivan 112 direkt efter skjutningen? Ja, min mamma gjorde det. Hon ringde ju före dig. Men var det direkt efter skjutningen hade ägt rum? Ja. Men inget som hände hemma innan Ivana ringde 112. Vi ska höra en granne sen. Som, så som jag förstår det, vill sätta skjutningen lite tidigare i rummet. Att det ska ha hänt lite innan. Ja. Men det är så att ni ringer direkt. Ja, min mamma ringer ju direkt. Mm. Ja. Nu pausar vi. Nu ska vi starta om inspelningen som börjar bli för lång. Mm.